Hej och varmt välkommen till Frihetssyns nyhetsanalys. Vi ska gå igenom de senaste väldigt positiva nyheterna den här gången. Och det här blir första sändningen för i år för min del. Så gott nytt år, god fortsättning. Och vi ska faktiskt ha ovanligt många positiva nyheter som vi kan gå igenom. Och vi börjar med att regeringen har utsett en kärnkraftssamordnare. Vad handlar det här om? Ja, det här är ju väldigt positivt för att regeringen har utsett en kärnkraftssamordnare, då Carl Berglöf, som ska utreda lite och gå vidare i arbetet med att, så att säga, hur man kan bygga ut den svenska kärnkraften, hur den kan bli effektivare och sånt där. Och enligt vår kontakt, han har ju även varit med i Sveb-TV många gånger, professorn i kärnfysik Jan Blomgren, så är Carl Berglöf ett väldigt bra val. För det här är en man som kan sina saker och han om någon vet hur man ska kunna bygga ut den svenska kärnkraften på nytt. Så ett mycket förnuftigt och bra val av regeringen faktiskt. Har han utmärkt sig på något sätt tidigare? Ja, han har ju varit väldigt, alltså Carl Berglöf då, nu så att du avser rätt person. Men han har ju bland annat uttalat sig väldigt kritiskt till hur medierna rapporterat om kärnkraften. Man har framställt den som väldigt dyr, ineffektivt, omiljövänlig och klimatosmart, för att använda ett trendbegrepp. Men det här menar han stämmer inte och har därför varit hård i sin kritik mot hur medierna rapporterat om kärnkraften. Och bara det att han även har kritiserat både Sveriges Radio och DNs rapportering om det hela vittnar om att det här verkar vara en väldigt lovande och bra person. Och vi kan väl i sammanhanget passa på och påminna om den manifestation mot SVT och propagandan därifrån som äger rum den 3 februari i Stockholm, som vi hoppas att så många som möjligt kan vara med på. Vi ska gå över till Epstein-skandalen och det heter som sagt Epstein. Tack så hemskt mycket för de som kommenterade det. Frihetsnytts nyhetssändning igår fick ovanligt många tittare. Så gå gärna in och se på den, kommentera. Tror ni att det här är sant eller inte? Vad säger du, Alexander, om den här skandalen? Ja, man vet inte var man ska börja egentligen. För det här är ju säkert så mycket mer omfattande än vad vi vet. Det är ju bara toppen på isberget. Men ett är åtminstone säkert. Det är att många som är med på den här listan, de kan vara mer eller mindre skyldiga. Bara för att man haft muntlig kontakt med det behöver inte betyda att man gjort sig skyldig till något brott. Men det är som sagt, man hamnar i ett helt annat ljus om man haft kontakt med honom gentemot om man inte haft det. Och vi kommer ju få se i framtiden vilka som varit mer inblandade eller inte. Det kan ju vara så att de som varit väldigt djupt insyltade med då Epstein och vad han haft för sig, det kan ju vara sådana som går i exil eller tar en ny identitet eller går under jorden på annat sätt. Medan de som inte har så mycket att dölja, de förblir kvar i det offentliga. Det är mycket möjligt, men vi får ju se vad som sker. Vi ska också gå över till Tyskland och den positiva nyheten om att antalet medlemmar i det tyska nationalistpartiet, Alternativ för Deutschland, nu skjuter i höjden. Det är ju väldigt, väldigt bra. Men det finns ett litet hot där mot deras framgångar. Berätta. Jo, Alternativ för Deutschland har ju växt explosionsartat under året som gick, alltså 2023. Jag tror det var med nästan 40%. En 40% ökning av medlemsantalet. Och nu vill man alltså förbjuda det här partiet. Alltså, förbjuda? Ja, förbjuda. Likt det man gjorde med Flams Block i Belgien för snart 20 år sedan. Och då kan de ju inte verka längre. Det är kanske att de får vapenmanna kvar när man inte kan bemöta dem i sak. Eller på annan. Men det här kan ju å andra sidan leda till att de blir ännu mer populära. För det måste finnas väldigt många med sunt förnuft som inser att det här är ju helt odemokratiska metoder de använder sig av. Ja, det är väl det som är att vänta ifall man då försöker gå hela vägen ut med ett förbud. Att det blir stora demonstrationer, stora protester och andra politiska oroligheter och våldsamheter där istället. Så att ja, det är en svår väg man går om man vill försöka förbjuda dem. Då har man ju bara det valet att stå upp mot alla protester som kommer i det spår istället. Och apropå protester, det sker ju redan idag i hög utsträckning. Bland annat bönderna protesterar ju väldigt, väldigt kraftfullt nu i Tyskland. Absolut. Och det är ju mot höjningen av, eller den här, jag tror det var att man skulle kapa subventioneringarna till då diesel. Och det är ju en väldigt viktig del för deras verksamhet. Absolut.
Så man kan förstå att det har blivit sådana omfattande protester. Men än så har ju de inte styrande kunnat göra så mycket åt det hela. När alla tiotusentals traktorer åkt in i huvudstaden till exempel. Vi ska gå över till Israel som trotsar USA. Vi är inte en amerikansk delstat. Vad handlar det här om? Ja, det handlar om att Israel vill gå en annan väg än USA i det här pågående kriget i Gaza. Israel vill ju fördriva palestinierna som finns kvar på Gazaremsan. I alla fall det politiska styret där vill göra det. Men det vill inte det amerikanska styret göra, för att antagligen för att man är rädd för att bli en paria på den världspolitiska scenen. Men man vet ju redan att ens rykte är ganska så sargat i dagsläget, och man vill inte förstöra det lilla förtroende man har kvar. Så man vill då kanske inte gå Israels fotspår, fastän man är väldigt nära allierad med Israel och har varit i flera årtionden. Mm. Det kan man också se som en god nyhet. Ja, absolut. Och det kan ju ha att göra med att det är valår också. Man vill inte göra sig allt för impopulär. Nu när hela världen har protesterat mot Israels förehavanden då i det här kriget, så vill man inte gå i deras fotspår och göra det de gör. Eller går de till mötes. Och sist men inte minst så har vi den riktigt stora nyheten i Sverige. Och det är ju återigen då dieselpriset som går ner rejält. Exakt. Reduktionsplikten sänktes ju vid nyår, och ovanpå det så kom en liten sänkning av drivmedelsskatten också. Och det här är ju väldigt positivt både för hushåll och för företag. Och har ju framförallt hushållen som får mer pengar över till att konsumera och lägga på annat istället för att möta en massa oväntade utgifter hela tiden. Och det är inte bara det. Det kan produceras mer också när energikostnaderna blir billigare. Alltså att både transportera och tillverka varor. Så att företag kommer kunna producera betydligt mer än vad de kunde tidigare när energipriserna blir billigare. Så att det är egentligen en win-win-situation för allihopa, eller för alla inblandade. Och det här kan även leda till lägre matpriser i förlängningen? Absolut. För att kostnaden för att producera livsmedel blir billigare. Likaså transporterna av livsmedlen och importen av kanske utländska livsmedel. Så att det är som sagt, det är en win-win-situation för alla inblandade. Utom för kanske några klimatalarmister som klagar i högan sky om hur dåligt det är för miljön. Och att nu kommer jorden gå under med global uppvärmning bara för att vi får lite billigare diesel. Rent trams, säger jag. Där billig energi är det som behövs för att få ekonomin att fortsätta snurra. Och där tar Henrik Jönsson upp i en film som han gjorde för 1,5 år sedan. Där får man veta allt som har gått fel med den här reduktionsplikten. Och det är mycket, kan jag säga. Det finns inte mycket positivt att hämta från den. Nej, det är verkligen på tiden att man gör någonting åt det här. Och det här kanske också kan leda då till lägre inflation. För Swedbanks prognos är ju att inflationen kommer att kunna falla rejält. Och det här är ju också ett positivt tecken på den fronten. Ja, exakt. Det har ju varit väldigt hög inflation de sista 2 åren. Så förhoppningsvis kan lägre drivmedelspriser, om de står sig, vill säga, pressa ner den ytterligare. Och då kan vi få sänkta räntor också. Ja, till sist. Man tror ju att det kommer inte ske nu i början av året. Det kommer ske först kanske fram mot försommaren, sommaren, där någon gång. Men det är ju efterlängtat det med. Folk får mindre räntor att betala på sina bolån bland annat. Tack så hemskt mycket, Alexander. Och tack till dig som har lyssnat. Och skriv gärna kommentarer i fältet. God fortsättning. Jag vill be dig om hjälp. Vi på Frihetsnytt levererar nyheter och kvalitativa filmer 7 dagar i veckan. Vi lyfter fram frihetsfrågorna. Vi försöker ha en positiv nyhetsförmedling för att vi ska inge tro och hopp hos det svenska folket, så att vi kan bekämpa finanseliten. Var med och hjälp oss med ett litet eller ett större bidrag, så vi kan fortsätta med vår verksamhet och framförallt att vi kan växa och expandera, så vi kan få tillbaka det Sverige vi en gång hade.